Till vänster så ser jag hur det ser ut för mig. Till höger ser jag hur själva inspelningen i Zoom blir. Och när jag då byter till olika vyer så ser man vad som händer. Till exempel när jag går till talare. Då får jag den vyn till höger. Om jag går till galleri så ser det ut ungefär samma sak. Om jag delar en PowerPoint så kan jag justera vilka som ska synas genom att om jag trycker den längst till vänster där så kommer inte med någon videobild. Och trycker jag någon av de andra så kommer det också med i inspelningen. Här kan jag gå upp och klicka på mer och sen så dölj videopanel. Så kan jag vara säker på att det inte kommer med i inspelningen. Sen tar jag och stoppar delningen av min PowerPoint. Och stoppar inspelningen.